000 och flertalet över 200 000 alternativ, någon jackpot kanske möjligen. V5, Dagens Dubbel tog vi först. Och så har vi med utdelningar. Här finns det allt från 8 500 med bo nummer 4. Vilka del är faktiskt? Ja, då är vi på gång med lopp 10, V86-8, Dagens nummer 2, V55, V33. Margaretas tid i unga serie, ett fyraårslopp för hingstar och vallacker. Stopp i en rulla. Och då har vi 100 meter kvar till start. Gör entrén Digital Races. Här kommer 5 Passo. Väder bakom 1 Epimetheus. Vi har galopp för 2 Omre. Längre ut även 6 Melby Illusion. 3 Digital Races för 5 Passo fram. Disposé nummer 2 Omre D. Oscar Kylin Blom. 3 Digital Races, 6 Melby Illusion utvändigt, 500 km tiden 08,3. 3 Digital Races, fortsatt 6 Melby Illusion utvändigt i ledaryggen 5 Passo. Där som 2 i andra spår, 1 Epimetheus, 3 ytter har blivit för 4 Piccadilly. 3 rinner nu för 12 Hackaround, där som 4 i andra spår, 9 Mr. Brilliant. Längre in i andra spår, 10 Staro Brigaro, 11 Amarus Dreamoy. Med där på innen även 7 Bolt Kronos upp till varvning. Kristoffer Eriksson tränat Björn Goop tillsammans med 3 Digital Races. Kilometertiden den har 12,6, vi är nu ute på slutrundan. I andra spår duon 6 Melby Illusion, 1 Epimetheus. Bakom ledande 3 Digital Races, 5 Passo. Med där på innen även duon 12 Hackeram, 7 Bolt Kronos. Där i andra 4 Piccadilly, 9 Mr. Brilliant som i sin tur följs av 10 Saro Brigaro. Då kommer attacken i tredje från 4 Piccadilly. Med i ryggen 9 Mr. Brilliant, 1500 hade vi på tiden 13,2 med ett halvvarv till mål. Med en längd till god och ledande 3 Digital Races. Jobbar vidare där i andra spår, det gör 6 Melby Illusion. Vi har där i tredje 4 Piccadilly, 9 Mr. Brilliant till ledaryggen 5 Passo. Väder vi är vid upploppets början på innen 3 Digital Races. Här kommer 4 Piccadilly, längre ut i varan konkurrenter, Dramatelle, 10 Staro, Obrigado, 11 Marius Privoy, det är 10 Staro, Obrigado! Staro Obrigado, vinnare, och vilket häftigt lopp här in på upploppet, Stefan. De kommer verkligen från alla håll och kanter, och vilken avslutning av vinnaren. Ja, fantastiskt då. Nej, men det här är riktigt bra. Här så har han ju en förmåga att bryta i kurvan. Och det blev ju lite halvsent svar där på vår Västholm som kom med 11 Marius Dreamboy där. Men vilket upplopp på. Det var häftigt det att se när han kommer i alla hållar. Och ja, det är snyggt gjort. Det är så ofta man ser den här årstiden komma från fjärde, femte utvändigt och spurta ner en upplopp och så här. Så att på rättan och tvåan var ju fantastiskt bra. Ja, jag tror jag har på Staro Brigado som vinner 10-3 sista varvet. Då var det inte lätt, Elin, för Marius Dreamboy att försöka ta sig förbi över upploppet. Nej, det var det verkligen inte. Han gjorde så gott han kunde och precis efter mål så var han ju förbi, men det gick undan alltså. Det gick riktigt, riktigt fort och en häftig
duell mellan de här två upploppet ner, de andra var långt efter. Så fanns det några som satt fast med lite krafter kvar, bland annat Epimetheus och även Hackeram. Båda de såg ut att ha mycket krafter kvar, men Staro Brigado och Maris Dream var ju mycket fint i ordning. Stefan Stenhjul, 70 år gammal, åker till Stockholm för att köra en häst en onsdag kväll. Han visste vad han gjorde. Ja, han åkte precis och dricka kaffe. Nej, men det är en legend, Stenhjul. Han har inte ett ben i kroppen som inte brutes. Han har varit med om flygolyckor och simmat höjar och han har vila varenda ben i kroppen. Det är en otrolig hästar och en... Ja, det är som den man bara beundrar för. Man är lite skit när man jämför sig med ett djur. Ja, det är verkligen, precis som du säger, verkligen en man att beundra och verkligen kunna vid 70 års ålder vara still going strong på det här sättet. Ja, fruktansvärt alltså. Och han är riktigt, riktigt fast. Tack för löpskande. Han hjälpte upp det första taget. Han har fått både 4 och 8 gaffel på honom. Han kör på ändå. Ja, han överför också den där inställningen ofta till sina hästar. Kikström, han tog helst på toppen ikväll. Han är dagens kusk. Det är väl rätt så odiskutabelt, kan vi notera. Medverkan ikväll. Tack Elin så mycket på Sovalla också för din medverkan. Det har varit trevligt, hoppas jag, för alla inblandade. Tack så mycket grabbar. Vi avslutar det hela då med ett resultat där vi noterar Stenhjul och så är jag då med V86 som till sin kvota rätt betalar 138 400. Vi har 7-1 1466 kronor. Och 6-1, 135 kronor. En dagens dubbel, 3 mot 10, 45.